Då ska vi köra en Q&A. Jag har gjort det på Instagram. Glöm inte att följa mig på Instagram också. Okej, så nu går jag in på den. Första frågan. Hur länge har du hållit på med YouTube? Ja, det är typ 5 eller 4 månader. Okej. Och Sim17-05 frågar, är du en kille eller tjej? Jag är en kille, Sim17-05. Och nu är det en som skrivit Bula 1968. Vad är det pinsammaste din mamma har gjort? Jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Vill 7711 frågar, vem är bäst barnförälder? Hampus. Det var så bra. Både från Värmland. Jag är också från Värmland. Vloggare. Ja. Alltså det är så svåra. Men herregud. Jag tar Manfred. Eller vi kollar för vem som är mest prenumeranter på YouTube. Söker vi på Magnifjej Elgansson. Där. Vi kollar på 1000. Okej. Så. Sen söker vi på Hampus Hedström. Det är Manfred som är med, så då säger jag Manfred. Men följ mig på Instagram. Han hade något med datorn. Ja, då ser det så. Nej, det gjorde han inte. What the fuck? Sims. Ja, nu. Fan. Ja, vi kollar på. Vart fan är vi? Där var det. Ja, där. Så, jag går in och kollar på några gamla kommentarer. Sen skriver så jag frågar så här. Vad ska man köpa med det? Inga. Ja. Glöm inte att följa mig på Instagram. Jag heter Lukas Karlsson 30. Pizza. Det var faktiskt ganska länge nu. Kolla, det var min förra YouTube. Eller det är väl min som jag ska byta för. Nu ska jag skassa om TV. Jo, nej. Min ser ut så jag ska byta. Ja. Här har vi Sims. Men ja, det blir en kort video idag. Så vi hörs sen.